وبيف شو بتفوق شو بخي لسه كهونن اكس بيتل تو بلس فيرا تو سنة تندرس اكس تون اللي كمان تي ات اكس اللي كان يورا ار ات كم خوا بيس كا يورا تو وان تل ات سو يانو مت ملتبلي سارا بودا ليد مت تو سو هار يوغ 2 x upp till 2 dividerat med 2 så blir det bara x upp till 2. Den här blir 1 då. Och sen har vi 4116 multiplicerar med 2 så har vi 12 3 2 8 hoppas jag. Är lika med 182x. Och sen subtraherar båda led med 182x. 82. Minus 182x. Så den här blir 0. Så har vi ekon som x upp till 2. Och det subtraherar med 182x. Och där är med 8232. 12. Är lika med 0. Så har vi p som är negativ 182, q som är 8232. Så har vi x är lika med negativ, sen vi har negativ 182, dividerar med 2, plus minus roten ur. Vi har negativ 182, dividerar med 2 i kvadrat minus 8232. Så har vi 91 plus minus roten ur 91 i kvadrat 91 i kvadrat 8281 minus 8232 minus 8232 det är 49. X är lika med 91 plus minus roten ur 49. Så har vi x är lika med 91 plus minus 7. Så har vi x sub 1 är lika med 91, 98. X sub 2 är lika med 84. Ja, där är vi lösten nu då.